Ursäkta, jag känner att jag var inte helt rätt här. Vi har sjön på nytagning. Kamera. Vad är det? 15-3, 14. Varsågoda. Ja, känner det, ja. Du, Johan är här. Han är död. Tack. Varför då? Tack så väl. Ja. Bra, vän. Bra. Jag har lyckats. Jag har äntligen lyckats. Va? Jag heter Roger Rosengren och jag är skådespelare. Jag heter Roger Rosengren och jag är skådespelare.